välkomna tillbaka till min kanal. Jag har precis gått upp, slängt på mig mina varmaste kläder. Så ska jag ut på en liten promenad. Jag fick precis ett sms om att du fått paket utanför dörren. Jag tror du sett skrajor. På Mets i alla fall. Älskar Mets. Man kan köpa typ allt där. Det är alltid jättesnabb leverans. Så jag älskar Mets. Här har vi. Just nu så väntar jag bara på att Sebbe ska vakna. Så att jag kan börja på lite av grejerna jag har tänkt göra idag. Jag ska bland annat städa i köket. Vi ska handla några sista julklappar. Vi har fått en ny dammsugare så jag ska packa upp den och sånt. Selma har redan packat upp den. Alltså den var typ helt öppen förpackningen. Så sa jag till Sebbe, har du öppnat den? Han bara nej. Då är det Selma. Han har typ vaknat nu. Oj. Jag har haft en jättekonstig inställning på kameran så det var jätteljust. Så jag ber om ursäkt för det. Som tur var jag inte hunnit filma så mycket. Men nu så ska jag bara försöka städa. Det här är så jävla stökigt. Och sen här på bordet. Jag var i Trelleborg i helgen. För att jag skulle till min farmor och farfar. Och så hade Rogge varit i Tyskland. Så han hade köpt vin till mig. Så nu har jag 6 flaskor. Det här vinet tycker jag ju är jättegott. Barefoot. Så det behöver ju stå någonstans. Sen det här behövs plockas undan. Och sen har här varit en Sebastian som har brett knäckebröd här tror jag. Och sen här är lite kaos. Jag har ju tänkt att vi ska städa och sånt här nu i dagarna innan julafton. För att 25 så ska ju Sebbes familj komma hit där. Och då behöver han ju kanske inte se ut som ett bombnedslag. Alltså det är inte så stökigt egentligen. Det är bara köket. Det brukar vara så. Köket är alltid stökigt. Everybody's sleeping, all is peace, and I'm still hanging round in a house that's filled with light. Jag bara satte det lite så här så att det ska se lite trevligare ut. Här ser det så himla tungt ut, men det är för att här är ju ingenting på väggen. Men jag har ju planer på hur jag ska få det att se lite mer hemtrevligt ut. Men just nu får det vara så lite, för jag tänker att jag skulle vilja sitta här och äta frukost. Men det funkar inte så bra med en massa skit på bordet alltid. Nu har jag en massa skit på golvet som jag behöver dammsuga upp också. Nu är köket lite bättre. Jag har fått bort det värsta. Jag har torkat av alla luckor och sånt här. Det är ju lite sopor vi bara ska gå och slänga sen. Och jag kom på en idé nu när jag stod och städade. För att jag märkte det nu. Att här under är ju så här trä. Så då fick jag en jättebra idé. De har ju på Ikea så här metallstänger. Som man kan sätta upp. Och så kan man hänga krokar på. Och så kan man hänga olika delar som de har till det. Så jag tänkte att jag kanske ska ha det där. För att där är så himla liten... Det är så himla liten arbetsyta så jag vill gärna kunna använda hela arbetsytan. Om det då hänger istället så kan jag ha alla grejer som står hängandes. Hej darling. Titta denna söta som ligger på mina byxor. Ja, jag ska ju bara ta strumpor. Eller har jag redan strumpor på mig? Nej. Jag vet inte om bara att du har Robert.
Det är inte så lätt att veta. Vi ska ju iväg för att jag måste köpa några julklappar. För att min julklapp blev inte helt som jag hade tänkt mig. Vill ni göra det med vin? Va? Vi måste köpa några. Ja, vi... Oh. Sebastian måste tvunget vara med och nämnas. Så det ska vi göra. Så vi ska på Rusta och sen ska vi på ÖB också. Sen vi ska köpa läsk. För den är slut. Och vi, alltså vi har typ ingen mat hemma så vi hade egentligen behövt handla mat idag. Men... Vi ska storhandla imorgon. När fan är det julafton? På fredag. Fredag, och så ska jag laga mat på torsdag. Alltså, vi ska ju ha mat till uppesittarkvällen. Sen ska vi ha mat till den 25, för jag ska laga det den 23. Så alltså, vi ska storhandla. Alltså, vi orkar inte göra det idag. För då får vi fokusera på julklapparna. Så, vi ska äta lunch på Burger King. Ah, min rygg! Jag typ sträckte mig. Burger King har faktiskt ganska mycket... goda vegetariska alternativ. De har faktiskt de bästa vegetariska burgarna tycker jag. Sen är deras pommes häckliga. Jag tycker de har bäst burgar också. Många burgar. Ja. Vi har fått i oss lite mat nu. Vi ska köra till Rusta. Jag tänker att vi ska köpa så här chokladask och kanske någon god dricka eller någonting. Har de inte det får vi kolla på ÖB, för där är jag ganska säker. Oj, denna kameran är helt jättejobbig. Men jag är ganska säker på att de har det på ÖB i alla fall. Vi hittade ingenting inom på Rusta. Det var typ helt länsat och det var ingenting. Okay. Inget kul choklad. Då gör vi ett försök på ÖB. Sådana här får det nog bli. Jag kom på en idé med julklapparna med att jag ska lägga allting i en typ finare skål. Så vi ska bara snabbt in på Ikea. Se om vi kan hitta något sånt. Det blev lite blandat. Sån här choklad som man har. Och sen sån här. Och sen så har jag ju hela den här med kola som jag har gjort själv. Tänker jag att jag ska hälla upp i skålarna. Och sen så ska jag, imorgon när vi åker och handlar så tänker jag att jag ska köpa någon god dricka och lägga i också. Men alltså du låter med oss Emma. Och Siri. Ni får inte ta från den. De här ska sitta här i. Nej. Goda. Så blev det såna här skålar. De här har man ju nytta av sen också. Gå bort. Gå bort. Sluta. Sluta. Jag ser dig. Buse. Så är alla skålarna fyllda. Så här mycket hade sett med öppnaten. En 12 utan hjälp. Det är en vovve där. Ska vi skaffa en vovve? Inget svar. Helvete vad stor den här går inte in någonstans. Åh jävlar! Det är en sån här det blev. Från början hade vi ju en... Alltså jag kommer inte ens ihåg vad det var för märke på den första. Och sen så beställde ju Rogge en Dyson. Med det här presentkortet. Men det skulle ta jättelång tid innan de kom in igen. Så då blev det en sån här istället. Jag måste vattna min växt. Jag kan bara läsa instruktionerna. Varför ska jag göra? För du vet att jag inte är så bra på sånt. Vem ska vi äta? Ja, hur man laddar den och sånt. Ja, men laddstationen. Det står fan på tyska.
Deutsche Mann, det är ju du. Och så är det, måste du ha batteri i halsduken minst 6 timmar före första användning. Oj. Var är laddgrejen då? Där. Eller det är bara en sladd. Ja, det är bara så. Men det är ju bra för att det är jobbigt att behöva ha den på väg. Ja, det är mycket smidigt. Men då så. Kolla på de två. Så himla nyfikna. Jag blev faktiskt ganska nöjd ändå med procenterna. För att jag kände typ att jag hade misslyckats med bivaxdukarna. Men det blev fint så som jag slog in dem. Men jag tänkte faktiskt att jag ska göra lite brända mandlar. Sen så har jag också hasselnötter. Jag tänker att man kanske kan... Kan man inte göra det med dem också? Och så har jag såna här små cellofan... Cellofanpåsar som jag tänker att jag ska hälla i dem i. Dessa måste ju få svalna här innan jag kan hälla över dem i påsarna. Men så här blev de. Det blev lite snö idag. Som la sig. Alltså det var inte jättemycket som man har fått i natt. Det var någon som hade fest igår. Och det var liksom inte så här att ni vet att ibland har folk fest. Och ibland kanske de hör på lite hög musik. Och kanske pratar lite högt. Utan det här var liksom musik på alltså högsta volym. Folk som bara alltså skrek. Bara skrek och skrek och skrek. Och liksom skrek, sjöng. Och det började typ så här vid kanske 8 tiden. Och sen liksom när klockan var efter 10. Så är jag liksom så här bara. Nu får du fan ta chill liksom. Just också för att det liksom var en tisdag kväll. Mitt i veckan. Och i vårt hus. Här bor jättemycket barnfamiljer. Och folk som har småbarn. Och liksom. De flesta småbarnen sover ju typ vid 8-9 tiden. Under hela tiden så hörde man ju liksom hur några andra grannar liksom alltså bankade. För att de var jävligt trötta på det. Vi liksom bara insåg att vi kommer inte kunna somna. Så när klockan var runt 12 så bestämde vi oss att men, vi går och slänger våra sopor istället liksom. Och då var det ju faktiskt några grannar som var och knackade på. Just då för att det var precis under oss. Och de var ju riktigt jävla arga. Och de öppnade inte ens. Så alltså jag trodde han skulle slå in dörren. Men det var ju troligtvis de som bodde precis vägg i vägg med dem. Så jag fattar att de var så jävla arga. Men vid ett tiden så kom någon störningsjoursmänniska. Jag vet inte om det var Securitas eller vad det var. Och sa till dem att de fick dämpa sig liksom. Och sen lugnade faktiskt sig. Och sen så hördes det inte någonting. Så det var ju skönt. Vi får hoppas att det inte är någon fest ikväll. Så man får sova lite mer kanske. Jag ska faktiskt ta och tvätta min lilla jultröja. För att den var lite skitig. Jag tänkte jag skulle ha den på julafton.
Det ser ju ut så här och det är ju massor så här olika grejer på den. Så jag tänker att jag kanske får tvätta den i, alltså så här typ handtvätt. Jag tyckte att jag måste se. Nej, man kan tvätta den 30 grader. Men det ska vi göra, tycker jag. Okej. Follow you wanting. Jag slänger in lite mer grejer också, för det är ju onödigt att man bara tvättar en sak. Vad är det som händer? Funkar den bra? Ja, det funkar jävligt bra. Det sugs. Du missar någonting. Du behöver nog lyfta på den för... Vi skulle ju egentligen handla sent ikväll, men jag tror inte jag kommer orka ikväll, alltså jag är så jävla trött. Så det känns bättre att bara få det gjort. Och sen så har vi gjort om lite med vad vi ska servera den 25. Istället för paj och sånt så ska vi bara göra pizza och sen ska vi ha en annan efterrätt. Alltså man ska aldrig handla in igen. Alltså finns det sådana parkeringar? Titta, de står här. Oj. Där då. Oj, de har inte ens parkerat på parkeringsplatsen. Jag sa inte fram emot detta. Why? Kommer vi levandes ut härifrån så är det ett mirakel. Men tillsammans är det ett mirakel. Var minst sagt en upplevelse. Alltså vi har handlat så mycket saker, men vi skulle ju handla till 25 när vi ska bjuda på mat. Och sen så handlar vi också grejer till uppesittarkvällen, för då ska vi ju ha lite mys. Så det blir ju en del. Och Sebbe köpte rakblad. Det är någon som är av min sladd till min rakapparat. Selma. Nej. Vi köpte nudlar till imorgon, till lunch och middag, för vi ska ju äta ganska mycket på kvällen, så vi chillar med resten av maten. Sen så köpte jag grejer till min julklapp som jag ska ge alla. De här är så jävla goda. Om ni hittar de här så måste ni prova att köpa, för de är skitgoda. Alkoholfria. Hittar de alkohol så borde ni köpa dem också, för de ska tydligen också vara jättegoda. Ja. Om ni dricker alkohol. Vet inte jag. Pizzadeg för att jag ska bara göra pizza. Massa små pizzor med olika pålägg. Så vi ska ha lite olika. Så lite pizza, lite ricotta, parmesan. Vi har mozzarella. Jag kommer ju säkert lägga upp bilder på min Instagram på hur pizzorna kommer se ut och sånt. Och sen så här lufttorkad skinka också till pizzan. Brieost till uppesittarkvällen. Vi ska göra såna här. Och så ha brioost i och sylt. Jag har sett det, jag tror att det blir gott. Sen har vi lite grönkål och persilja. Basilika, apelsin. Och jag ska göra en sallad på grönkål, apelsin, persilja och sen nötter. Jag såg en bild på det, det såg ganska gott ut. Så jag hoppas att det blir gott. Och sen så ska vi ha sån här hallonmus till efterrätt. Jag orkar inte göra äppelpaj. Och så tänkte jag att jag ska toppa det med lite bär och riven choklad. Så det köpte vi också. Och sen också till uppesittarkvällen chips, saffransost, pepparkakor. Just i den där salladen med grönkål och sånt skulle också vara rödkål i som vi köpt. Och en rödlök. Sen så köpte vi sån här knäckebröd som... vi också ska ha på uppesittarkvällen. Så vi köpte faktiskt en sån här bingo-lotto-lott. Så att vi ska spela bingo-lotto. Jag har aldrig gjort det. Inte Sebello.
Så det blir första gången vi ska vinna en Volkswagen Golf. Vinna ny Volkswagen. Fan, vad skatt med skatten till den. Jag vill inte ha en bil. Är det den man kan vinna? Jag vet inte. Får man öppna den? Jag vet inte. Man kan inte få öppna den innan. Vi går in. Finns det instruktioner på hur man hanterar lotten? Det är så att man ska vika dem och riva. Okej. Det var bara för att man inte ska kunna tampra med dem innan. Vi köpte glögg. Ska du ringa på appen? Ja, jag gör det. Jag gör det fan det. Ja. Fan. Nej, Fanta Exotic. Vi ska testa och blanda med den ena ginnet som vi fick. Se om det är gott. Så köpte vi julmust. De här kostar 5 kronor. Det var nice. Sen så har vi lite mjölk. Och jag var tvungen att köpa mig en i-kaffe för att jag har en där men det är typ ingenting i. Så jag behöver det här till de kommande dagarna. Och sen så köpte vi räkor till pizzorna och en jordgubbssylt. Inte till pizza. Så det var allt som vi köpte nu när vi var iväg. Jag kommer på det också att det är jättemycket vi kommer att dricka imorgon. Vi har vinet, ja. Vi har glöggen. Mm. Jag vet inte varför vi ska ha julmusten faktiskt. Ja, jag tänkte inte på det. Nej. Jag har tänkt på det, men vi ska dricka vin. Men jag tänkte säga ingenting för du skällde lite på mig just då. Då vågar inte jag säga någonting för då åker jag på stryk. Och jag vill inte åka på stryk i affären. Ja, följ mig. Ja. Följ mig, jag kan erkänna. Ja, vi kan bara ha julmusen. Jag kan bara ha den julmusen på lördagen alltså. Jag tog faktiskt en liten sovmorgon idag. Men jag sov inte så himla länge. Jag vaknade vid 10:30. För att någon snarkade i mitt öra. Alltså jag städade ju här i köket. I förrgår. Kolla nu. Alltså jag ger upp. Och här ser lika jävligt ut igen. Vi köpte ju nudlar igår. När vi var och handlade. Så jag ska faktiskt ta och göra en tallrik med nudlar. Jag valde ju sån här champignonsmak. Tycker de är ganska goda. Antingen dessa eller typ de som är kryddstarka. Tycker jag nog bäst om. Det var igår så råkade jag välta hela denna med ljusen så de bröt och sånt skit. Så jag stär in överallt. Men jag tycker om att göra så här med mina nudlar och bara hälla på vattnet. För då blir inte nudlarna så här extremt mjuka utan de blir, där är lite tuggmotstånd. Jag har suttit en stund med redigeringen av denna vloggen. Jag måste ju bli färdig med den idag, nu den 23, för att jag ska ladda upp den så att ni kan se på den nu när ni ser på den. Men jag är nästan färdig, jag ska bara redigera det jag har filmat idag också. Sen är jag klar så det är skönt att jag är i bra fas. Vi ska plocka undan lite här. Plocka undan i köket, plocka undan i vardagsrummet så att vi inte behöver stå och göra allting. På lördag. Och sen så ska vi även sätta ner den gamla dammsugaren. För vi behöver inte den mer eftersom vi har vår nya. Och så har vi ju robotdammsugaren. Så den, vi behöver inte ha 3 dammsugare. Känns lite onödigt. Det är med mening, eller? Ja, alltså helt ärligt, det tror jag. Ja, det är så trött.
Hur ska jag strypa det till jag fattar inte? Hur ska jag stå? Ja, det är men snälla, du skvätter mig hela köret. Men hur fan ska jag torka upp det? Alltså, åh, vad jobbig du är! Varför skulle du ha det på mig? Det var jätteäckligt. Jo, men var inte det? Det var inte äckligt. Det var vatten på diskbänken. Du, hela här skiten... Det där var fan inte jag! Jo, för du bara sprutade överallt. Så jag blir så trött på dig. Ta upp det. Nej, det var du! Du tar upp det! Du tar upp det! Kolla, den snöar. Bra, ja. Nu måste jag slå in julklapparna. Det är verkligen ute så här typ sista minuten. Så det behöver jag verkligen göra. Nyduschade och fräscha och har bytt om till myskläder. Ja, det hade jag på mig innan också. Vad har de här glas? Vad kan jag gilla? Ja, vi har glas där ute. Va? Vi ska göra en liten gin. Ja, vi ska testa. Vi fick en ny gin av Rogge. Ja. Den här. Nej, för fan har vi den här hållet. Det var fel. Denna. Mixed fruit. Mm. Den andra, strawberry lime, testade vi med fläderfanta. Det var gott. Det var gott. Så jag tror det här funkar typ flädersaft eller någonting också. Så hade vi lite lime juice i. En sak vi inte har tänkt på, men jag tror nog typ den hade varit gott att blanda med typ så här grape tonic. Ja, det hade nog funkat då. Ja. Ja, det hade nog funkat då. Nu ska vi prova att blanda med fanta exotic, så duktig fin är det. Ja. Nej, men jag tror det här kanske funkar bra i och med att det är mixed fruit. Ja. Ja, för jag vet inte riktigt vad det är, frukt. Det är lite olika. Det bär, det står bara fruit flavors. Mm. Får inte dricka om du är gravid. Fuck också, jag som var så taggad. Alltså flaskan är så jävla fin. Ja, den är jättefin. Det må lukta. Oh. Det luktar mycket. Det luktar svart vinbär. Mm. Oj, vad mycket. Det är ju inte så mycket. Ska du ha mer än det eller är du nöjd med det? Nej, jag nöjer mig nog med det. Mm, hur den smakar utan? Den smakar jättemycket svart vinbär. Den smakar mycket frukt. Den var inte så stark. Helvete vad stark den var. Det var inte så stark som alltså, den andra. Alltså jag klarar inte av spritsmak. Nej. Jag tror inte vi vill ha någon lime med den. Nej, det tror inte jag heller. Men tror du inte den andra är god blanda med den också? Det kan det nog vara. Du provar jo, det sen. Ja. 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 Skål. Det var gott. Det smakar inte sprit. Nej. Jag hade nog kunnat ta lite mer vin. Jag tror det också. Ska vi göra det? Ha i lite. Mm. Vi har smygstartat lite med saffransosten. Och pepparkakorna. Pepparkakor. Jag har faktiskt gjort lite smashed potatoes. För att jag var i alla fall skithungrig. Sebo också. Och vi har ju inte direkt tänkt någon mat. Nej, vi köpte ju nudlar. Och har lite smärt på nudlar. De är här inne och är snart färdiga. Dock så har vi ingen sås till. De menar just lite ketchup och dippa. Så det är lite tråkigt, skulle ha haft lite banan. Jag hade kunnat göra egen, men vi har ingen dragon. Har vi ingen hals? Nej. Kolla här, så jävla gott.
att Greta och Luisa Neubauer, som är hennes nära vän och kollega i Berlin, kontakt med mig på Potsdaminstitutet. Vi ska ta och fixa grejerna vi ska ha till uppesittarkvällen. Vi ska göra sån här, vet du det? Krustader. Alltså det blir ju inte bättre. Och ha brios i och sylt. Så här har jag gjort, jag har lagt i brieosten i de här och så lite sylt på toppen, så ska de bara in i ugnen. Nu så är det nyheter och väder. Så jag ska passa på att göra min hudvård. Vi har inte vunnit någonting. Första fuckade jag upp för att jag trodde inte jag skulle titta på allting först. Så det gick inte så bra. Alltså jag har aldrig spelat bingo innan. Jag har bara lett bingo när jag jobbade på äldreboende. Jag ska faktiskt köra en liten ansiktsmask. Åh! Den går typ inte öppna. Jag har sån här Lidls egna märke. Jag gjorde den här häromdagen. Alltså huden kändes verkligen så himla ren efteråt. Och så här uppfriskad. Så jag tänkte att det kunde vara smart att göra nu. Dagen innan julafton. Så. Uppesittarkvällen är slut. Det är nu den 24 december. Jag hoppas verkligen att ni har tyckt om den här julkalendern. Och tack så jättemycket för att ni har tittat på alla mina vloggar. Och alla fina kommentarer som ni har skrivit. Ni får ha en jättebra jul. Oavsett om ni firar eller inte. Och ni får ha en jättebra nyår. Jag kommer komma tillbaka i januari med vanliga vloggar. Ni får ha det så jättebra tills dess. Så ses vi nästa år. Hej då.